Jag heter Josefin Lidung och är 23 år gammal. Jag läser till statsvetare på Lunds universitet och är nu inne på min sista termin på mitt treåriga program. Som är en praktiktermin som jag kommer göra här på Great Copenhagen i höst. Varför har du sökt praktik på Great Copenhagen? Jag har ett väldigt stort intresse för internationella samarbeten och har länge varit nyfiken på just det gränsöverskridande arbete som Great Copenhagen utför. Och sen så tycker jag också att de tre områdena infrastruktur, arbetsmarknad och grön tillväxt är väldigt spännande. Och genom min praktik här så får jag möjlighet att få en bättre insikt i vilka projekt som pågår men också vilka framtida utvecklingsmöjligheter som finns för samarbetet, och det tycker jag känns väldigt lärorikt.